Ja, det är knappt att man har hämtat sig ännu. Om några minuter ska vi avsluta kvällen med ett gott skratt i Släng dig i brunnen. Men jag misstänker att Sverige ändå går omkring med ett brett leende efter denna gastkramande seger i Eurovision Song Contest. Närmast nyheter i Rapport. Jakten efter polismördarna koncentreras nu kring Sommen. Och som ni hörde, svenska Charlotte Nilsson segrade i Schlager-EM. God kväll. Närmare 100 poliser deltar i natt i spaningarna efter de två rånare som igår förrgår sköt ihjäl polismännen Olof Borén och Robert Karlström utanför Malexander i Östergötland. I kväll gick polisen också ut med signalement på de båda efterspanade. Jakten fortsätter med oförminskad intensitet i natt. Och nu har polisen fått fram ett signalement på de två man jagar. Det har de fått genom kontakter med ett 70-tal vittnen. Enligt polisen är båda männen i 25-30-årsåldern och båda är ungefär 180 cm långa. Den ena är mörkhyad med vågigt mörkt hår, möjligen mellaneuropé. Den andra är ljushårig och kraftigt byggd. Och enligt polisen är det mycket som tyder på att männen är samma personer som varit inblandade i flera bankrån i Småland den senaste tiden. Det som tyder på det är signalementet och också tillvägagångssättet, både när det gäller rånet och flykten. Med oss nu i telefon har vi polisens talesman i Linköping, Lars Delleskog. Vad händer i natt med spaningsarbetet? Ja, vi har ju då under senaste 1,5 dygnet haft en insats runt om i länet med spärrplatser. Vi har gjort vissa genomsök, exempelvis Sommen under eftermiddagen och kvällen. Under de nattimmarna nu kan vi säga att vi fryser läget. Vi väntar, vi jaktar för att gå igång till när det ljusnar igen. Hur påverkar mörkret deras spaningar? Ja, mörkret är naturligtvis försvårande omständighet. Så det innebär att vi mera vi väntar, vi jaktar och vi kontrollerar även då på de platser som vi har runt om i länet. Hur länge kan rånmördarna hålla sig gömda om de är utomhus? Ja, det är svårt. Med det väderleksläge som råder nu så är väl inte det något problem. Utan det kan väl ta ganska lång tid då, det tror jag. Vi är fortfarande också intresserade och beroende av allmänhetens hjälp när det gäller tips och iakttagelser. Vi har ju fortfarande den här vita Toyotan då som inte än är anträffad. Och vi är oerhört intresserade av iakttagelser som kan sätta sig samman med de här två männen. Tack och... Lars Delleskog. Spaningarna fortsätter alltså i natt och har nu pågått i över 30 timmar. Under dagen har över 100 poliser från hela Mellansverige arbetat med spaningarna efter de två rånarna. Bilar och båtar har genomsökts och polisen använder hundpatruller liksom helikopter och båtar. Delar av den nationella insatsstyrkan är på plats för att kunna genomföra ett eventuellt gripande. Flera tips från allmänheten har lett till att spaningarna koncentreras till samhället Sommen och norröver. Bland annat har skottlossning hörts i området. Vägspärrarna runt om i Östergötland finns kvar medan tågtrafiken fungerar igen sedan polisen säkrat området närmast järnvägen. Utanför Malexander där de två polismännen dödades har experter idag kartlagt vad som hände kollegorna. Polisen vet att rånarna hade minst ett östeuropeiskt automatvapen, en pistol som de slängde ifrån sig på platsen och de tog också polisernas tjänstevapen innan de flydde vidare. Dessutom hade de tidigare kastat handgranater mot poliser i Kisa. Den tredje rånaren som skottskadades i eldstriden med polisen har nu begärts häktad. Mannen vårdas fortfarande på universitetssjukhuset i Linköping och förhör med honom kommer att fortsätta. Nu övriga nyheter. Vid branden i Tauern-tunneln sydost om Salzburg omkom en människa och ett 60-tal skadades. Först befarades 4 ha omkommit men när räddningsmanskapet efter 15 timmars kamp kunde ta sig igenom hela tunneln kunde de konstatera att den uppgiften inte stämde. Branden utbröt efter en krock mellan en lastbil och flera mötande personbilar inne i tunneln. Omkring 80 personer lyckades ta sig ut. Sammanlagt brann 24 fordon upp.
En militär domstolsjury i Belgrad dömde idag 3 biståndsarbetare till långa fängelsestraff för spioneri. 2 australier fick 12 respektive 4 års fängelse och en jugoslav dömdes till 6 år. De greps i mars när de var på väg från Jugoslavien via Kroatien till Kosovo. Alla 3 nekar till anklagelserna. EU måste skaffa sig militära muskler för att i tid kunna möta konflikter som den i Kosovo. Det anser moderatledaren och FN-sändebudet Carl Bildt, som idag i ett tal i Vaxholm krävde att Sverige går i täten för att ge EU en militär förmåga. Den svenska neutraliteten är i praktiken redan överspelad, sa Carl Bildt. Sverige segrade för en stund sedan slagare EM med Charlotte Nilsson och låten Take Me to Your Heaven. Och vi ska nu direkt över till vår utsände i Jerusalem och Henrik Samuelsson. Ladies and gentlemen, the winner of the 1999 Eurovision Song Contest. Ja, slagerfinalen här i Jerusalem utvecklade sig till en riktig rysare. Och den stod mellan isländskan Selma med låten All Out of Luck och svenskan Charlotte Nilsson och Take Me to Your Heaven. När lite mer än hälften av rösterna hade räknats gick Sverige om, segertippade Island drog ifrån. Men när sedan de svenska rösterna räknats så var Island plötsligt i ledning igen. Och spänningen höll i sig. En stund låg Sverige och Island på samma plats. När Bosnien-Herzegovina som näst sista land la sin röst stod det klart att Selmas tur hade tagit slut. Och segern var Charlotte Nilsson. Charlotte Nilssons vinst i Jerusalem ikväll betyder att Sverige får arrangera nästa årtusende första slager-EM, alltså år 2000. Och nu väderprognosen. Ja, vi kan idag räkna med en rätt solig dag i Svealand, även om det blir molnigare både i norr och i söder. I norr ligger vårt regnområde kvar under hela dagen idag och det kan till och med bli en del inslag utav snö. Temperaturerna kommer här bara ligga från 5 grader upp emot 8 grader längs kusten. Det blir en blåsig dag med friska nordvästliga vindar och det finns en kulingvarning nu i natt och fram på dagen för Bottenhavet. Och längst i söder kommer också ett regnområde upp och ger rätt molnigt väder på många håll i södra Götaland. Och temperaturerna kommer här bara att ligga mellan 15 upp till 17 grader mitt på dagen. Rapport följer spaningen efter polismördarna. Vi återkommer naturligtvis med extra sändningar om något händer. Och ni kan också följa nyhetsutvecklingen i text-tv i kanal 1. Och där säger vi godnatt. Närmast här i tvåan ska vi alldeles strax över till Jerusalem igen, där Pekka Heino intervjuar 1999 års vinnare av Eurovision Song Contest, Charlotte Nilsson. Först det här. Ja, ja. Då ska vi se här, Ellen. Gambro. Ja, ja, det köper vi. Mm, det köper vi. Nokia. Nokia? Mm, det vill du ha. Då köper vi det. Trelleborg då? Nej. Är aktier någonting för barn? Summerat söndag 21.15. Det finns 2 skäl till att kronprinsessan Victoria bor i USA sedan 1,5 år tillbaka. Dels lusten att leva och plugga utomlands, dels viljan att komma till rätta med sina anorektiska problem. Jag läste vissa artiklar som var skrivna om mig. Nu mår hon bra. För nu har hon lagt på sig ett antal kilo. Men ingen kan ju se på utsidan hur man mår på insidan. Men nu mår hon bättre. Tiden utomlands har varit bra för Victoria. Vi träffar henne i USA för ett öppenhjärtligt samtal. Den 5 juni i tvåan. Om några minuter ska vi avsluta kvällen med Släng dig i brunnen. Men först med ett stort leende och ett stort grattis ska vi över till Jerusalem där Pekka Heino finns med vinnare av Eurovision Song Contest, Charlotte Nilsson.